Dels är sanden jävligt lös, man kommer upp dit så är det lättare att tappa rytmen ju. Den här är ju liksom skillnaden på om man... Antingen så kommer man åka från idealen, då gäller det liksom att träffa hålen, alltså wheela hålen. Helst att det lyfter cykeln, alltså lyfter framhjulet över hålen så du får så lite... Så, och tänk att cykeln ska göra så liten rörelse i passet som möjligt liksom. Och för att man ska göra det här så gäller det att försöka wheela dem så det tar sandhålen på bakhjulet helst liksom. Antingen där, eller så flyttar man upp och så åker man på kanten här nu. Jag ska visa två alternativ nu på hur man kan åka. Och då kommer jag åka mitt idealen och så kommer jag åka där som är kanske lite mer energieffektivt. Och det behöver du inte liksom, det handlar ju bara, många gånger handlar det om att vara lite smart när man åker hoj och inte köra mitt i spåren. Liksom. Så det räcker att flytta, så nu åker jag skit på det borta här liksom. Att man flyttar några centimeter, kanske 10 centimeter bara, då kan du ha en hård kant i detta. Men här har vi förföljande som är till kanten, så det gäller att skillnad åka här och inte åka här. Nackdelen är att det kanske inte är det snabbaste här, för då, här stänger man ju svängen liksom. Men det jag menar, om ni ska åka, om man vill ha en rund, lång sväng som man åker med, ja men som, man vill träffa Apex, säger man i racing, i Assault Racing.
att vi vill ha här vill du helst komma här upp kanske. Så att du har bra fart när in i skogen. Nu är det din tur, Vincent. Jag tror jag menar när jag säger att jag lyfter fram hjulet, liksom, att jag har hjul i luften hela tiden, liksom, nästan. Så att man lyfter dem från topp till topp. Liksom. Men sen är det där, det är viktigt att typ, jag har ju ett påslag nere från botten hela vägen upp till, så jag kanske släpper av, kanske vid stoppen här, men jag släpper av, nu menar jag, full gas har jag inte, men jag har liksom ett jämnt gasdrag. Antingen där eller så att man tog, alltså det, ja men det ger på lite mer när du vill få något på bakhjul liksom, gör det ju. Men att det hela tiden att jag släpper ju av gasen, stänger ju inte spjället, utan det är liksom hela tiden driv på det liksom. Och så sen ja, det där gick ju mycket bättre. Vad en jävla skillnad. Nu är inte hålen så djup här än, men det är en jävla skillnad att åka där upp mot att åka här. Framförallt så har vi ju mossa och lite material kvar där, mer än bara sand. Så det är ganska hårt och det driver ganska bra liksom. Till skillnad mot att åka ner i lössanden nu. Nu ska man alltid sträva efter att åka där sanden som hårdast, så att är det. Ju mer kvicksandkänsla det är, ju svårare det blir liksom att få driv på det. Då är det ännu viktigare att man liksom har, att man hela tiden, att man, det är där som är det svåra med att åka sand på, liksom att du, så fort du släpper gasen så börjar cykeln, känns cykeln instabil. Och det är för att du drar inte ihop kedjekraften liksom i chassit. När du slår på så spänner ju kedjan, att man spänner ihop hojen liksom, och då blir hojen stabilare liksom. Så när du släpper gasen, då blir det som en cykel. Mm. Det är en jävla skillnad på en trampcykel då. Alltså i hojen känns mycket stabilare, och det är just för att det får spänna ihop fast. Det får, annars, om man har provat att åka och bromsa, åkt mot cykel och bromsa samtidigt som det gasar, så känner man att hojen blir jävligt mycket stabilare, liksom. Den blir stummare. Man får en känsla av att den är stummare. Mm. Det är just det som händer när du gasar och cykeln går stabilt i sanden kontra när du inte gasar. Liksom. Om man ska sträva efter, inte kanske bara vara fullgas eller timme, åtminstone att ha driv på det. Det är där som är viktigt när man åker sand. Att ha driv på det. Så att varje gång du juckar av på gasen, då blir cykeln, då blir det liksom en pass i röret till hojn. Det då. Visst. Vad mer då? Ja, vi kan ta, jag vet inte om vi får se egentligen så, men vi kan, på den här stället där, för jag hoppar ju upp på kanten, jag börjar ju backen redan. Alltså, det här partiet börjar ju för mig redan nere i skogen, kan man säga. Har inte jag med mig farten nere från skogen, då blir det här mycket bökigare, liksom. Så att, vi kan ställa oss nere vid, här nere i botten där. Ska vi göra likadant, eller? Ja. Bara hemma, då. Vad i helvete. Vad är det här? Ja, du går och hoppar dit på tur här. Fy fan. Upp för kanten där, ja. Ja. Men det gäller, det är det som är svårt, att får ju åka så jävla fort nu för att kunna. Du måste ju åka, det står ju kick nu, så nu får man åka så jävla fort upp där, och då vill du ha kör nästan bak i skärmkanten, om du inte. Alltså mellan dynan och skärmen. Det brukar vara en bra måste. Sen försöker jag ju stå på tårna lite grann, så att man. Ju mer som tårna, ju mer, då har jag ju liksom, så här är lättast att stå på härarna nästan, så här. Då har vi bara knäna och röra oss med. Är ni med? Om du ska hoppa igen, fota, hoppa upp. Då använder du inte bara knäna. Då använder du fotleden också. Är ni med? Men tänk nu, när jag står och säger att jag ska dansa på hålorna liksom. Dansa på gården, men alltså. Mm. Så att ju mer du ska stå på tårna, liksom, ju rörligare blir du liksom. Det där kan skriva också, nu ska liksom parera hojen. Så att när man står och åker som när vi åkte på tur nu, när vi åker
kan jag släppa så. Tack. Bra. Nej, men när man står och åker på tur, då försöker jag alltid liksom, eller står och åker på tur, men alltså, jag har aldrig gått med kraftskolan till så, utan min, alltså där man har lärt sig tekniskt som inte man kanske har, man kanske haft någon form av känsla från början som var, så var det med, för att, men sen har jag redan tänkt mycket när man åker, ja men fan, men. Det? Ja, det kändes bättre att vara längre bak. Känner du att det fick lite mer tryck på det när du har hetsat? Och så för sen, när du liksom har den här positionen på igen, då blir det mycket stabilare, eller starkare också, liksom i den här. Jaha. Ja, vad säger vi? Vill vi börja rulla eller? Jag ska bara klämma dit den där. Jag har stripes med mig så att jag tror det går. Absolut. Men så är det bättre ut nu? Det ser mycket bättre ut nu. Nu är alla våra... Jag tänkte det här med att du sa att du inte ville utveckla det. Det var inte bra. Det var ändå bra. Nej, det är bättre i alla fall. Ja, vad snyggt. Nu är det din tur. En gång till. Jon, ta lite lugnare i början här. Och så precis när vi går, då lyfter bricken och så ger du på bara. Prova en gång till. Det var ju så långt bort så det var ju sjukt. Nej, kolla här.